som här. Bra skarvat in till Selakovic som kan hitta snett inåt bakåt. Det där är ju en drömpassning och så, men ingen var i ytan. Nej, de ligger lite för långt fram allihopa och den går rätt emellan där. Ja, bra gjort av Bjarnason som får med sig bollen där. Marcus Jonsson såg förvånad ut. Bjarnasons lyftning, Sebastian Eriksson. Supportarna känner nu att IFK Göteborg är nära ett mål. Bra sagt tryck och den här tacklingen är riktigt, riktigt bra. Marcus Jonsson hoppar upp innan och tror att den här ska rinna ut över linjen och bli passiv. Hjalmar Jonsson fortsätter att slå bra hörnen med sin vänster fot och där kommer väl 1-0! Ja, visst gör det det! 1-0 IFK Göteborg! Ja, det låg i luften. Verkligen, jag sa precis, supportarna kände det också. Och det är en fast situation som jag pratade om tidigare som de är bra på. Thomas Olsson styr in den här mot bröstet. Erik Lund och så styrning Thomas Olsson. Och så tomt det blir i den ytan från AIKs sida. Det var kyligt gjort av Olsson att ha den sinnesnärvaron där, att han skulle brösta den där så lite lätt bara. Ja, jag tror inte att det är sinnesnärvaron. Jag tror helt enkelt att det är bara en reaktion. Det är bara att han tar till det som finns egentligen i det här läget och det blir lyckligt.